Och vi ser ju att Sverige är ett bra land att växa upp i för väldigt många barn. Men ändå är det många som drabbas av rotlöshet och utanförskap och känner att livet inte fungerar. Vi kan se det för att många unga behöver ta läkemedel, antidepressiva läkemedel, och utvecklingen går åt fel håll. Och därför kan vi inte nöja oss med att det fungerar för en del. Det måste vara ett bra land att växa upp i för alla barn. Därför tänker vi se till att barn och unga och deras uppväxtvillkor, det är fokus för vår politik en bra tid framöver. Ni har valt att fokusera på barn och ungas uppväxtvillkor. Vad är det handlar om egentligen? Det handlar ju om ungdomsarbetslösheten. Unga ska inte utbilda sig och sen gå ut i en arbetslöshet, utan de ska känna att det finns ett arbetsliv som väntar, där de också kan vara delaktiga. Det handlar ju om barn och ungas psykiska ohälsa som är besvärande och som faktiskt går åt fel håll idag. Men det handlar också om skolan, att man inte får den utbildning man har rätt till, och att också många upplever mobbing och problem i skolan. När kommer man börja märka av det här arbetet? Vi kommer göra det steg för steg, ta område för område där vi ser hur det ser ut, hur borde det vara, och vi kommer att föreslå åtgärder.